Amy Diamond, du ska också vara med här på galan. Varför ställer du upp för världens barn? Det är ju en underbar välgörenhet, så jag blev jätteglad att jag fick frågan att vara med. Så det känns jättekul att få chansen att vara med och liksom uppträda och stötta världens barn. Varför tycker du att det är viktigt? Det är jätteviktigt att vi som har det bättre ställt i den här delen av världen kan hjälpa barn i lite mer utsatta länder. Så jag tycker det är en jätteviktig välgörenhet. Hur känns det så här bara ett par timmar innan du ska upp på scen? Det känns jättekul. Jag har repat jättemycket med dansare och så, att det ska bli jätteroligt verkligen. Många av våra tittare har följt dig. Du har haft en ganska lång karriär trots att du själv är rätt ung. Har du några tips till dem som själva vill gå i dina fotspår? Ja, det viktigaste är om man gillar att sjunga och om man gärna vill hålla på med musik. Det är bara att öva så mycket som möjligt med sång eller om det är något instrument man gillar att spela. För ju mer man övar desto bättre blir man. Så bara öva och liksom öva på sin sång så man lär känna sin röst och öva och sjunga inför folk och sådär, så man blir van vid det också. Så det är jättebra att göra så. Nu ska du alldeles strax också vara Alice i Underlandet, en musikal. Hur känns det? Det känns jättespännande. Det är verkligen en jättestor och väldigt rolig utmaning. Så det ska bli jättekul när vi sätter igång med repetitionerna på riktigt. Och, jag ser verkligen fram emot när det har premiär. Det ska bli jätteroligt. Det är bra.